Ja, vi här i Lysekille besöker kungs livs och Karl-Ivar Alexandersson. Hur länge har du haft det, Mikael? Jag har haft den sedan 1965. Och din pappa, han var också handlare? Han var också handlare, ja. Men det var inte den här butiken han hade? Nej, det var på Skottegatan. Skottegatan, det som är Skottegränd nu, nej? Det var i det huset, ja. Började du i den affären? Jag började som springpojk där, ja. Ja, då var du en 10-12 år. Stämmer det, ja. Mopedar ut var det, nej? Nej, jag började med tramcykel först, ja. Var låg era kunder på den tiden? Det var i Kronberget, huvudsaken i Kronberget. Ja. Just det. Ja. Var det gott om affärer i Lysekil då när du började? Ja, det var många små speceriaffärer då. Ja. Just det, ja. Just det. Och hade ni även charkuteri där uppe? Eller? Nej, det var bara specerier. Det var bara specerier, ja. Ja, just det. Och det var Kronberget med omnejd, ja. Ja, just det. Ja. Var din pappa ensam i den affären? Han var ensam i en kvinnligt biträde. Ja. På lördag till fram på eftermiddagen. Det är klockan 1 på lördag. Ja. När kom du hit till den här affären? Jag började här 65. Ja. Var det en affär då eller tog du över? Det var faktoriaffär huvudsakligen. Ja, en mängd den var det Björk. Det är Erling Engelbrekt. Erling Engelbrekt, ja. Fick du ändra om affären? Jag ändrade om Mikael snabbköp då. Ja, just för det. Kom var den idén då som var just på modet. Ja. Och den... Du har sagt att den är tungarbetad. Ja. För det är många olika planer, det är mycket småskrymslen. Det är trappor och lager i källaren och det blir väldigt springande. Så det var svårt att kunna köra med sina pallar, utan det är mycket bärande. Det är inför lufta och bära mycket. Lufta och bära. Ja. Det har du gjort mycket under dina dagar, ja. Det kan du säkert vara. Just det. Ja. Så idag är det två i affären. Nu är det två, ja. Ja. Du tar charken själv. Jag har huvudsakligen charken, ja. Så måste du ha i kassörska, ja. Ja. Just det. Ja. Och dina kunder, är det övre Lysekil, Kronberg, Gamlestan? Ja, det är det, ja. Har du storhandlar folk hos dig eller är det, har du många fasta kunder? Det är många fasta, men inte så mycket storhandel. Nej, just det. Utan det är mer äldre människor, pensionärer och det blir lite mindre. Kompletteringshandlar, ja. Just det. Och i stort sett så har du öppet alla dagar. Betyder semester det är svårt att få? Det tänker jag inte på, nej. Du har tagit semester på många år, eller? Det var länge sedan, ja. Var länge sedan. Ja. För då får du ha en vikarie. Då får du ha vikarie, ja. Och det är svårt att ha vikarie. Det är svårt också, att få som kan ersätta mitt arbete, ja. För du har allt i fingrarna. Du... Ja, kan man säga. Ja. Hur är det på, sen har du bokföring och så på ledig stunder? Ja, det sätter jag för dagboken. Ja. Gör du det här eller gör du det hemma? Nej, det gör jag här på. Ja, just det. Ja. För det är en del skatter ska betalas, ja. Och fakturer ska betalas. Ja, det är viktigt det, ja. Och en hel del annat som jag får göra, så det är säkert en 50 timmar i veckan, eller? Nej, det räcker inte. Det räcker inte. 60-65. 65 timmar, ja. Och skulle du ha en månadslön på 60-65 timmar så skulle du ha 20-22 000, ja. Då kommer du aldrig upp i. Det kan man glömma, ja. Det kan man glömma, ja. Alltså är det så? Mycket arbete och det är... Och dåligt betalt. Dåligt betalt, ja, just det. Och har du någon anställd så får de följa de avtal som jag får ge följa avtalen, ja. Det betyder ju kanske bara en kontorist eller en konsörska kan ta mer betalt än det. Hon har högre timtämning än vad jag kan ta ut. Hon ska bryta alla timmar nu, ja. Men att du har tyckt det har varit roligt, eller? Ja, det har varit roligt att få kontakt med människor och så. Det har varit stimulerande. När du går till jobbet, känner du att det är tungt att gå till jobbet? Eller tycker du att det är lite roligt? Det är roligt, men den sista tiden så har det varit lite tungt ibland. Ja. För nu är du 60. Nu är jag snart 60, 60, ja. Just det. Och det är klart att om man orkar hålla på till 65, det är väl tveksamt. Det är tveksamt, det tror jag inte, nej. Är det lätt att sälja en sån här affär idag? Det är lite svårt. Det är lite svårt, ja. För ska de ha en ny så får de vara, här får de vara beredda att arbeta. Här får de vara beredda, ja. Det är ingen som kan sätta gå med skjorta och sluta. Nej. Här är det arbetet. Det är arbetet som gäller. Kommer du in klockan 6 varje dag eller? Om man kommer hem klockan 6? Ja. Nej, klockan blir alltid 7:30. Ja, för det är en del plocken så att svabba över golvet. Svabba över och diska så köttdisken ska göras ren och, just det. Och så det tar tid. För det är de här rösterna i fatna, det är du noga med att det måste vara rent och snyggt, det är ett måste. När beställer du varor? Det är sånt där som någon annan funderar på. Är det på telefonen? Nej, det gör man på sån här liten handdator som man knappar in artikelnumren. Ja. Så sänder man över telefon sen. För Vivo är den stora leverantören. Ja, det är huvudleverantören. Men sen har du Arla mjölk, eller? Arla på mjölk, ja. En
Kan du få potatis eller något från en lokal odlare eller? Nej, det är svårt den sista åren. Det har varit svårt. Ja. Och ägg är också svårt att få. Det är också lokal. Svårt, ja. Utan det blir en, det är Vivo i stort sett. Det blir dagar, ja. Det blir dagar. Dagar, ja. Just det. Är det många dagar butiker i Lysekils kommun? Det är det någon mer Lysekil än du? Det är en Lysekils butik till, ja. Götes. Och så är det någon på Grunds eller på och Skafte. Och så är det lite Skafte här. Skafte, ja. En dag när du känner dig dålig och sjuk, kan du lägga dig hemma? Nej, det går inte. Jag får inte bli sjuk. Jag får inte bli sjuk? Nej. Men du har kanske haft en stark hälsa, du har klarat ja, det. Ja, det har tur för mig att jag har väldigt god hälsa. Ja, så jag är ju här ofta, så är du alltid här. Så. Ja. För skulle du bli sjuk, det är inte bort att ringa efter en vikarie. Nej, det går inte så, nej. Ibland har du känt dig dålig, men du måste ha kämpat igenom. Du måste kämpa igenom, ja. Det är ganska fort. Ja. Så det som är negativt idag, det är att det är tungt arbete. Alltså. Ja. Det ska köras in och ut varor. Ja, det är det. Och du har lager bakom här, du har lager i trappan ner. Ja, ja. Har du något lager på utsidan, sen på baksidan går den? Nej, det har jag inte, utan det är det som är under butikslokalen. Ja. Just det. Och då, ja, när kunderna resonerar med det, tycker man att det är bra att ha en sån här liten butik? Ja, jag upplever det att de sätter mycket värde på butiken. Det är nära, de behöver inte ha bil utan de kan promenera. Det är med parkering, de kan sätta bilen utanför folk, för det mesta går det bra. Det mesta går det bra, men ibland är det ett problem. Ja, och då står bilarna. Det är långtidsparkerade där som tar upp platsen. Det ska egentligen vara korttidsparkering, ja. Få lite rotation på det. Ja, precis. Och nu går du mot juletid och då har vi jakt i dagar. Ja, det är jobbigt, ja. Ja. Den stora affären har stängt julafton, men du har öppet ifrån 9 till 12 på julafton, ja. Då är vi hemma fram vid 3-tiden. Ja, 2:30. 2:30, ja. Vad gör du när du kommer med? Du är en trött. Du är en trött, ja. Ja. En hinner inte mer göra långpromenader. Nej. Utan hinner ganska trött. Det är trött. Ja. Det får bli på juldagen. Ja, vi läser och ser på tv och tar ja. Ja, precis. Vi får vila då. Ja. Men det var fint.